Sveriges ambassad i Irak är stormad i protest mot att svensk yttrandefrihet ger utrymme för att man eldar upp Koranen. Att uttrycka missaktning mot folkgrupper eller att prata illa om medmänniskor är inte lagligt. Det är hets mot folkgrupp eller rent av förtal. Enligt den gamla devisen att personer har rättigheter men religioner saknar rättigheter är det tillåtet att elda en koran i syfte att visa avsky för vad den står för. Det går att parodera profeter. Och det går även att verbalt uttrycka missaktning mot en religion. Men det här håller på att förändras. Även forskare hävdar att det är hets mot folkgrupp att bränna en koran och kulturpersonligheter har upprepade gånger sagt att det borde vara förbjudet för den här typen av missaktning är inte yttrandefrihet. Att svenska staten erbjuder den här nivån av frihet för sina medborgare gör vissa så pass arga att de rent av försöker döda dem som i deras ögon företräder staten. Om vi böjer oss för dessa minst sagt aggressiva påtryckningar och lägger den bortre gränsen vid att parodera profeten istället, kommer samma människor då att försvara vår yttrandefrihet? Eller finns det en risk att protesterna fortsätter, att forskare upptäcker nya gränser för hets mot folkgrupp eller att någon kulturpersonlighet helt plötsligt säger att parodi inte är yttrandefrihet? Det är inte helt självklart att vi bör ge upp våra dyrköpta fri- och rättigheter för att ta reda på den saken.